Fyra gånger under hösten ska vi få träffa dem i den röda jaktstugan i Sörmland. Per Lorentzon, Leif G.W. Persson och Jan Gio, grabbarna på Fagerhult. Blir jag ankor till Nilde i alla fall. Har du sett något där? Nej, jag såg på smaljur. Från Buckingham Palace. Nu igen. Näkad, förstås. Välkomna till Fagerhult. Det är såklart att det här programmet kommer att handla en del om jakt eftersom det är möjligen det enda vi tre har gemensamt. Men det ska handla om mycket annat också som vi ibland kommer att överraska med och ibland inte överraska med. Den större delen av kvällens program kommer att handla om värstingar i Stockholm. Och sen ska jag först säga någonting om varför jag jagar själv, helt kort. Det första man tänker på är naturligtvis det självklara. Det här är alltså parodin på civilisation. Och det här är självfallet motsatsen. Det finns en gädda på bilden som ögat har svårt att upptäcka. Våra förfäder skulle ha sett den omedelbart. Vi ser den med lite träning. Tillbaks till ursprunget och naturen alltså. Ja, inte riktigt så enkelt. Men i mitt jobb så handlar det mest om lögn och skurkaktighet, mygel och brott och överhuvudtaget det sämsta människan kan prestera. Se den långa. Ständigt dessa ebbar och hassar. Djuren är oss överlägsna ganska mycket. Kronhjorten är oerhört vaksam, skicklig, beundransvärd, vacker. Jag skulle inte möta hjortarna som vanlig betraktare eftersom jag inte hade kunnat vänta tillräckligt länge och inte veta hur. Skillnaden mellan att vara jägare och betraktare kan därför uttryckas mycket enkelt. Som jägare blir jag en del av förloppet. Om man så vill, en enklare ersättning för den varg som människan utrotat. Det vi hör är en näktergal. Det vi ser är mörker bara för den enkla videokameran. Inte för de mänskliga sinnena och de modernaste kikarsikterna. I närheten finns vildsvinen. Dessa oerhört skickliga vildsvin. De här är estländska och i Estland jagar man i midsommarnatten. Just i det här ögonblicket anar galten att vi finns i närheten och räddar därmed sin familj. Mera sällan dör han och döden är det som ljuder mest vördnad av allt vi har gemensamt. Och låt oss säga att detta är absolut ensamhet, mänsklig ensamhet och att det jag tänker eller känner nu inte låter sig beskrivas. Vad jävla obelikt de kör de här under arm. Och resten är enkelt. Låt oss säga att det här är halva avståndet mellan ögonblicken efter döden där ute i ensamheten och ebbar och hassar och annan civilisation. Jo, ja, man kan ju välja sällskap förstås. Ingen ska gå över jaktsällskapet.
And all the rest is entertainment. Det vill säga, resten är middag och rödvin. Vad tycker ni om änderna som vi har skjutit? De ser fina ut. Mm. Det är mest unga änder, va? Och om man känner så här på undernäbben, mm, är den lätt att bryta av sig, det unga anke. Och detta som ligger här, det blir då kvällens middag. Det verkar som det är unga anker allihopa de här. Ja, det tror jag. Ja. Det är ofta så här också. Vad hade ni tänkt göra med detta? Ja, jag tror att vi tar och gör ett gammaldags vanligt recept på att vi steker dem i gryta på det här viset. Och så kör vi med gräddsås och smaksatt med lite calvados till exempel. Och till det så ska vi väl ha ett garnityr då. Och vad tycker du, Christer, vi ska göra till det? När grabbarna sköt plockade vi. Ja, just det. Så här blev det. Lite kantareller, lite trattkantareller. Jag visste lite taggsvamp. Utav varje. Där hade vi tänkt att göra en potatiskaka. Purjolök har vi här. Tänker vi använda i. Och lite av svampen tar vi i potatiskakan också. Det luktar så fantastiskt. Ja, det är helt enkelt. Direkt från krogen. Det är inte illa rätt alls. Det hade vi tänkt. Ja. Anledningen till att vi har två kockar i programmet är ju det att vi på Fagerhult så arbetar vi efter principen att bra grabbar ska ha bra mat. Vad var det för brev? Det var från prins Charles. Nu vet inte jag om han har tackat nej eller inte, men du har ju... St. James's Palace i London. Hans kunglig höghet har bett mig framföra att dessvärre så kan han inte komma till vårt program. Men hans kunglig höghet, prinsen av Wales, önskar oss i vart fall lycka till och en synnerligen framgångsserie. Han kommer inte, va? Nej, han kommer inte, men han önskar oss synnerligen lycka. Ja, det var hyggligt. Vackert så. Så vet kanske, basisten har alltid den jävla som organiserar. Och det är konstigt varför det är så. Ja, men det är så. Ja, basisten är alltid kapellmästare. Ja, precis. Ja, men det jag sa, va? Det är därför att det passar god att organisera fixar. Ja, Nils. Ja. Välkommen. Det är lite roligt att ha det här. Först så ska vi visa några bleknade bilder. Ja. Förlåt. Strålande skådespelare kom sen. Verkligen. God afton och glad pingst och välkomna till Korsnäsgården. Det blev äntligen vår, ja, och äntligen sommar. Och nu är björklöven stora som musar. Nej, det är gjort. Ja, det är väl början på 60-talet. Stora som tjäderfötter, och det är gamla säkra tecken på att tjäderleken är slut. Men vårkonserten är i full gång i alla fall. Ja, det är Harald Iver som tar sin lur. Det här måste vara en hopklipp från... Det var fel säsong med den där blomman plötsligt. Det var lite fel, ja. Men det... Ja, nej, det var 60-talets början, 62 och sånt där. Både på våren och på högsommaren, eller kanske rent av eftersommaren. Och där exekverar Harald Wiberg en av sina visor. Det är bra. Är det som en bra? Anders-Erik Malm. Tycks vara kräfttider. Samtidigt som det var tjäderlök för en liten stund sedan. Ja, men du vet ju. Björklöven var som musöron och kräften och kräften. Det går ju att klippa ihop olika avsnitt nu för tiden. Men det är något sammanställt. Det måste vara från början på 60-talet. Där står, sitter Birger Norman och läser dikter så vitt jag kan förstå. Det var alltså från början av Korsnäsgårdens program det här. Men ni startade alltså i början på 60-talet, så höll ni på sen i 20 år. Ungefär, ja. Kan du förklara hemligheten med det? Nej, det är väl svårt att genomförklara. Vi fick ju tillstånd en miljö. Den var i och för sig primitiv och lite tillyxad och sådär. Men det var ett kök och en panel och ett köksbord. Och vi satt där och hade det mysigt, tyckte vi, och försökte göra så gott vi kunde. Sen var det ju sådana personligheter just som Harald Wiberg och Anders-Erik Malm. Arne Andersson och flera som gjorde det, att det hela gick fram tydligen.
Dr. Gormander skrev ett kåseri på den tiden. Han följde med då i fantasin ute i Korsnäsgården. Och han berättade dels hur ni stannade vid Norrmalm och handlade där, så åkte ni i systemet. Och så åkte ni ut då till Korsnäsgården, va? Mm, ja. Men att tjejerna som bodde på Korsnäsgården, det var ingen del liksom att frakta in dem längre, utan de bodde där under veckorna, va? Ja. Jag kommer ihåg det där. Du kommer ihåg det? Det fel det mesta. Vi köpte färdiglagad mat, för vi hade ju regel inte tid att laga mat själva. Men damer som var engagerade i programmet, de fick aldrig stanna kvar över natten. Det höll vi mycket styrt på i 20 års tid. Sen att vi hade trevligt när kamerorna försvann, den saken är ju klar, men det hör ju strängt taget inte hit. Vi hade väldigt kul och vi gjorde väl saker som var ganska, ska jag säga, samhällstillvända. Vi hade tog upp Rachel Carsons bok, Tyst vår, ja, med kvicksilverförgiftningen och sånt där. Bland de första bok skapade väl en viss opinion mot detta. Jag minns vi hade en direktör i den firma som tillverkade ett av de här betningsmedlen. Och han förnekade att det var han som spridde kvicksilver på åkrarna. Det var ju alltså en fågeldöd som var ganska enorm då, med tonfalkar och fasaner och gulsparvar och sånt som dog på löpande band utav kvicksilverförgiftning. Han förnekade alltså att det var deras fel att de dog. Och då frågade jag försynt om han trodde att det var folk som gick och slutade febertermometrar ute på åkrarna. För att kvicksilver fanns ju otvivelaktigt i dessa fåglar och även i åkrarna. Visst var vi väl lite samhällstillvända och vi tog upp frågor av diverse olika saker. Jakthistorier till exempel, eller jaktfrågor. Det var ju en stor diskussion om älgjakten på den tiden, om de skulle öka avskjutningen och så vidare. Det ventilerade vi åtskilliga gånger med ganska ingående, tycker jag. Vad gjorde ni när kamerorna släpptes? Ja, då hade vi en trevlig avslutningsmiddag och vi trivdes alldeles förträffligt där ute. Roligt hade vi, den saken var klar. Och vi hade pengar på den tiden. Då gick ju kurvan på licensavgifter upp så här och vi låg någonstans på mitten där den var som brantast. Den utgör alltid en sån här tillväxtkurva. Livet har ju en sån här svag S-kurva överallt. Och vi låg på mitten där tillväxten var snabbast. Så det fanns ingen brist på pengar. Vi kunde ju göra resor. Vi åkte till Nordamerika, vi åkte till Etiopien, vi var på Island, på Surtsö när vulkanutbrottet pågick som bäst på Lilla Syrtlingur. Och så vidare, och så vidare. Det var härliga tider, strålande tider. Och roligt hade vi, som sagt. När du nu tittar på den här filmen som visar dig. Mm. Vad känner du då? Känner du vemod över din... Nej, det gör jag väl inte. Jag tyckte nog det var kul att se det igen. Med lite eftertanke bakom. Vad har man ägnat sig åt i sitt liv? Visst har vi väl gjort en viss nytta och kanske åstadkommit en hel del genom att vara opinionsbildare. Nej, vemod känner jag inte. Herregud, det är ett program som gick sin tid och hade bra tittarsiffror. Och det var väl meningen med det hela. Om det sen påverkade utvecklingen på något sätt, det vet jag inte. Och det tror jag dock att det gjorde. Naturintresset har väl ökat i Sverige. Helt klart, absolut. Ja. Det berodde väl delvis kanske på det programmet. Men bredvid dig sitter Benny Andersson. Ja, du är ett exempel på detta, va? Ja, det är en naturintresse. Förlåt? Det moderna, nya, ökade naturintresset som jag delar med väldigt många människor. Du har börjat spela in, eller du har spelat in fåglar, vilket man inte riktigt förknippar med dig. Vad kommer det sig? Nej, det kommer sig av mitt fågelintresse egentligen. När började det? Har haft det? Ja, det började, det var länge sedan. Jag vet faktiskt precis när det började. Jag tänkte igenom det för några dagar sedan. Jag var hos, här ganska i närheten av det här huset i Flen. Min mammas släkt bor där. 50-årskalas och jag kom ut någon morgon efter kalaset och så satt det i ett träd utanför 50-100 röda fåglar. Så var de röda, det var korsnäbba. Och när man är uppvuxen med möjligtvis lite gråsparvar och kråkrosskapor så blir man rätt fascinerad av att se att det finns någonting annat än det. Så jag vet att det började med det, att fåglar kunde vara näbb som gick i kors och som var röda och som satt så många i samma träd. Det var vinter och var väldigt... Så där kom det sig och jag hade någon kompis i skolan som ryckte med mig också. Så jag har alltid varit intresserad av fåglar. Mm. Så jag vet i princip inte hur alla ser ut, men hur de flesta ser ut. Mm. Lite dålig på vadare och fåglar. Men jag vet inte hur de låter.
Och när då, som jag tillhör då, den så kallade allmänheten när det gäller det, så att gå in i en affär och köpa sig en skiva med fågelsång på, det går inte. Nej. Så men då tänkte jag hålla reda på vem som är vem. Så då tänkte jag säga, då gör jag en själv. Så ja. Vackert var det ett par år sedan. Och så, det är därför den finns alltså. Och det har du gjort här. Här är ett paket. Inte bara med sången i... Nej, det är en bok till också. Det är alltså viktigt. En bok till och en bok till. Ja, som är... Det är viktigt, för jag tycker nog att det viktigaste för att identifiera ett fågelätt är att veta miljön. Du räknar inte med att se en tjäder ute i havsbandet, och du räknar inte med att se en ejder inne i barrskogen. Mm, det blir enklare om man vet vad man är. Ja, man ska veta vad man är. För att då har man första ledet i identifikationen klart. Nu ska vi faktiskt till en helt annan miljö ändå. Och då? Jo, till så långt från de här fåglarna man kan komma. Jag har nämligen gjort ett reportage om de här värstingarna som man har läst så mycket skit om i tidningarna. Och det hoppas jag, när jag tycker det är rätt intressant att komma här. Sergels torg vilken som helst kväll. Här på plattan finns det alltid gott och många förbrytare, och här finns alltid polisen. Och eftersom de flesta ungdomsförbrytarna är på fri fot och ständigt rör sig kring bestämda platser, är det åtminstone inte svårt för polisen att skaffa sig personkännedom. När ni har vistats nu ett par år bland ungdomsgängen här i Stockholm, så frågar man sig hur många ni känner till egentligen. Hur många personer har ni någon sån här koll på? Man kan väl säga att koll på har vi säkert ett par hundra, kanske 200-300 ungdomar som man känner igen och har en viss koll på. Sen finns det ju kanske ett järngäng då som har figurerat i år, och det kanske rör sig någonstans om 50 stycken. Och de här järngänget, de har redan begått brott sådär, så att de har ett register på sig. Ja, finns det rapporter? Ja, det finns rapporter på alla utav dem. Och även utav de andra då, om vi pratar om 250 till, så har en hel del utav dem begått brott också. Vad händer med de här ungdomarna? Om man ska tänka sig någon sorts allmän statistik, inte någon vetenskaplig statistik, men bara en känsla för ungefär hur många som kommer att hamna där och ungefär hur många som kommer att hamna där. Vad blir det av dem? Ja, det verkar som en del av dem håller ju på väldigt mycket med brott fram från kommande upp till 18 års ålder. Det är nästan en vändpunkt där. Antingen så går de på en grövre kriminalitet, kommer in i restaurangbranschen och narkotika och sådana saker, eller så lägger de av, många av dem. Ja. Och en del sitter ju inne på behandlingshem eller på anstalt. Om de begår brott ända fram tills de kommer in i fängelsesvängen, är de förlorade då? Ja, många är ju det, va. Jag menar, man fortsätter ju ofta när man har suttit i fängelse. För vad får man för kamrater liksom? Vad får man för liv? Fängelse förstör barnen. Därför ska de inte i fängelse. Så långt är åtminstone alla myndigheter och de flesta poliser överens. Det där är en enkel slutsats. Men eftersom hundratals ungdomar springer omkring och begår brott utan att riskera så mycket mer än social samvaro med polisen, finns ett fel någonstans. Och det är rätt enkelt att peka på. Men när läget är sånt att det verkligen blir fråga om tvångsomhändertagande, då måste ju också finnas institutioner som kan ta emot dem. Och det här har utvecklats ganska illa under de senaste 3-4 åren, kan man säga. När några ungdomsbrottslingar, som vi kallar värstingar, har gått i bräschen för att utveckla ett system som sedan vidarebefordras till kamraterna, att man helt enkelt kan sparka sig loss från institutionsvård. Vi har haft en del uppmärksammade fall där grabbar har gått igenom hela den sociala vårdsvängen och gjort sig omöjliga på varje institution. Och ingen institution vill sedan ta emot dem. Eftersom det dessutom är konkurrens om platserna på de här vårdinstitutionerna, så kan vårdinstitutionen i sig säga ja eller nej när socialtjänsten söker en vårdplats. Så de värsta busfröna eller de värsta ungdomsbrottslingarna, de kan bokstavligen talat slå sig ut ur de där institutionerna? Tyvärr har det varit så. Och tyvärr har detta gällt även paragraf 12-hemmen. Alltså
Därför att de är för unga för fängelserna? De är för unga för fängelser och är alldeles för ohanterliga för att kunna vårdas enligt gängse normer på de här institutionerna. Uppfattar inte de det som om det då är fullständigt tillåtet att begå brott? Att i vad mån man får besöka både polisen och redogöra eller inte redogöra för sina brott, så är det bara liksom onödig tidsspillan i verksamheten? Jo då. Och det får vi oss till livs många gånger av de här små fröna som då sitter och säger direkt till oss att det här är ju fullkomligt åt helvete. Vad sitter du här och upptar min tid för när du vet, precis som jag, att det här kommer inte att bli någonting av? Efter vad som alltså kan uppfattas som onödig tidsspillan hos polisen på meningslösa förhör är vi ute på banan igen. Det är bara det att det finns en diffus gräns i framtiden dit brottskarriären leder. Plötsligt, kanske nyckfullt, förlorar samhället sitt tålamod och då blir det fängelse. För närvarande sitter 50 barn i fängelse i Sverige, trots att avsikten är att undvika just det. Och vad tycker barnen om det? Ja, jag har ju några sådana där exempel. Och alla säger precis samma sak. Varför, jag frågar tjuvar så här, eller ungarna så här, efter när det har gått en tid, när man träffar dem på stan eller någonting. Vad var det som var fel? Jag tycker att vi poliser har svikit, sociala föräldrar, eller vad är det för någonting? Vems fel är det här nu att du sitter här på kåken eller har gjort din vända där? Nej, det är inte besviken på någon. Mer än att de tycker att vuxna, de skulle ha slagit näven i bordet redan från början, redan när de var 13-14 år, på ett riktigt sätt markerat där. Men de testade högt, det var i taket då, och de nådde aldrig upp till något tak. Det finns två saker att hålla reda på när vi nu är tillbaka här på plattan. Det ena är att den mest brottsaktiva åldern i Sverige är 14,2 år. Det där måste möjligen upprepas. I Sverige begås brott som mest vid 14,2 års ålder. Det andra att hålla reda på är barnens egen inställning till bristen på näve i bordet. I början var jag lite nervös. Man blir så nervös, du vet. Ja, polisen tar med såna här grejer. Men sen så, när man fick gå hem, det var inte så farligt som man har testat. Ja, blev du förvånad i början att du fick gå hem? Ja, det är klart. Men om man ska jämföra det med andra länder så är det inte så. Jag gör något sådant här dumt så, du vet, ungefär på ett ungefär är det. Ja, då åker man in och får straff. Ja, då får man in. Då får man en ordentlig straff. Men du blev hemkörd. Blev du hemkörd av polisen också? Det blir faktiskt det. Nej, då blev vi inte hemkört faktiskt. De skrev upp ditt namn till en början. Ja, skrev namnet och det de behövde skriva så rapporten. Och så några nya dumheter och då kommer du upp och får bli förhörd hos polisen. Mm, då blev jag förhörd. Och så, ja, när jag blev förhörd, det var inte så farligt heller. Fortfarande ingenting? Utsläppt? Utsläppt, ja. Vart där några timmar kanske. Så vart det inte. Ja. Fick gå. Får vi då gissa att du går ut på banan igen och fortsätter ungefär där du var? Ja, fortsätter. Man har ju sett det fram till att det händer ingenting. Ni vet. Och så, det är klart man fortsätter då. Hur länge kunde du hålla på så där utan att någonting hände? Det var inte så lång tid, men den här korta tiden hann jag lära mig jävligt mycket faktiskt. Ja, det dröjde ett år som kom på oss och då drog de upp allting vad det. Jävla massa förhör och grejer. Och sen fick man gå upp till åklagaren. Vi åtalsöverlåtelse. Med ingenting. Man ska hålla sig lugn i 6 månader bara. En sån här tjock utredning då ledde till att efter allt arbete så blev du utsläppt. Om inte med en klapp på huvudet så i alla fall. Mm, sen. Vad trodde du då? Nej, jag tänkte, var det bara det ungefär? Tyckte det var lite för det man hade gjort. Och vad hände sen? Och sen gick det nog och sen lånade jag ut ett hagelgevär till min polare. Man skulle ha att skjuta med. Och så rånade han en mack.
Och sen så åker han fast en spåras hagelgeväret. Japp. Jaha, då är det lite värre, olaga vapeninnehav och eventuellt delaktighet i det där rånet. Ja, precis. Vart det är ett förhör. Och sen upp till åklagaren. Vart det också åtas överlåtelse. Utsläppt igen alltså? Mm. Jaha, då är vi ute på banan ganska snabbt. På nytt skulle jag tro. Hassan och Gunnar, som vi just hörde uttrycka sin förvåning över systemet, är före detta värstingar barn som kanske kan räddas. Alltså är de kritiska i efterhand mot bristen på näve i bordet. Men bland de som inte har velat ändra sig uppfattas saker mer nonchalant. Nästan lätt överseende inför riskerna med brott. Varför jag sysslar med brott? Jag vill ha snabba pengar snabbt. Men kan det löna sig då? Det lönar sig. Ibland, ibland inte. Det beror på hur det går. Ja, men det kan ju bara sluta på ett sätt. Nej, inte alltid. Inte alltid, men till slut samlar du på dig till dig räckligt mycket så åker du in. I fängelse? Ja. Ja, men det får man ju ta det som det kommer. Vadå, som en, liksom en yrkesomkostnad eller? Nej, men vadå? Du, alla, vad heter det? Vad fan ska jag säga? Vad de där? Vadå? Jag jobbar, nu jobbar jag, jag sköter mig och perfekt. Vad sa du, nu? Ja. Det är för att du har tröttnat på fängelse. Nej, vadå? Fängelse? Nej, men vadå? Det är inte så farligt med fängelse så här. Man, det är ju bara ta det som det är. Vadå, om du blir gripen för ett brott, då blir du gripen. Det är ju inte mycket mer att göra åt saken. Nej, inte just då, men... Nej, men när du blir gripen, då får du börja tänka på att nu sitter jag här och nu får jag ta mitt straff. När började du med ditt jävelskap? Var det 11 eller 10 eller 12? 12 år kanske. Började med kriminalitet. Vad hände då första gången när du torskade då? Jag har ingenting. Polisen har skickat hem. Körde mig hem bara. Ingen med det. Ingen rättegång, ingenting. Och vad hände andra gången? Det är också flera gånger. Fler gånger. Andra gången och tredje gången och så vidare. Lika. Hemkört, klappat på huvudet. Ja, inte mycket. När man blev gripen för bilstölder så var det lite värre. Då gillar de inte polisen. Biltjuvar. Men de släppte ju då också. Ja. Ärligt talat, är det där särskilt bra? Vilket? Nej. Att bara bli utsläppt och man begår bra? Ja, jag vet inte. Jag tycker i alla fall att vi ska ta i hårdhandskarna på en gång. Det finns så jävla mycket om du går här på en fredagkväll. Man får ju fan vara själv rädd för att bli rånad, fattar du? Men det har ju hänt lite små grejer. Ja. Men tillräckligt många små grejer så torskar du för polisen. Ja, det är sant. Vad tänker man då då? Man torskar för polisen? Ja. Ja, vad ska man göra? Sånt får man ju räkna med om man håller på. Nu. Tänker du fortsätta att räkna med det? Då blir du ju bara inlåst. Ja, det beror på om jag får jobb eller inte. Det beror på det. Om jag orkar jobba. Så lätt förtjänta pengar. Det är så lätt förtjänta pengar att begå brott? Ja. Ja. Men samtidigt får du betala för det där när du torskar. Ja, det är så. Och då får du ingen jobb. Jo, jobb kan man ju få. Det är inga problem. Inte så länge du sitter inne. Nej, men jag sitter inte inne. Jag är ju ute, eller hur? Just nu, ja. Ja, just nu. Oavsett hur lång listan på brott blir så säger vår svenska ideologi att barnen inte ska i fängelse för då går de under. Barnen själva uppfattar detta som antingen släpphänthet eller som extra erbjudande. Och så blir listan ännu längre. Och så finns ju alltid möjligheten att sparka sig loss från socialvården genom extra dåligt uppträdande. Och där sitter sen polisen och gör prydliga, ordentliga utredningar. Alltså inte det här tröstlöst. Ett evighetsarbete med lite resultat. Jo, på sätt och vis är det, känns det ibland oerhört hopplöst, oerhört tröstlöst och kanske till och med meningslöst. Men vi som jobbar med ungdomar och ungdomsbrott, vi drivs ju av ett visst mått av ideologi. Annars skulle vi inte ge oss på en så svår sektor i den här verksamheten. Vi tror att vi själva kan påverka i varje enskild utredning, och i synnerhet när det är så här stora gäng, många ungar, i alla fall några av ungarna. Och vårt arbete motiveras ju om vi kan få
en eller ett par unga att undvika att bli yrkeskriminella per år. Dags att byta miljö i berättelsen eftersom allt inte är hopplöst och eftersom det finns många människor, inte bara poliser, som tycker att allt inte är hopplöst. I den här villan finns Gojan, ett projekt för att skola om de som ännu inte är förlorade. Gunnar träffade vi ju för en liten stund sedan när han meddelade sin förvåning över det svenska systemet som inte slog näven i bordet. Men nu är han del i en helt annan ände av systemet hos frivilliga entusiaster som håller på att utbilda honom till en framtid. Du är bilmekaniker? Japp. Och det betyder att om 5-6 år så sitter du i radhus med fru och barn och barnvagn och Volvo då? Ja, förhoppningsvis. Vad är det som gjorde för din egen del att du kunde ta ur det här? Ja, det var jag med socialen. Fick börja här på Gojan. Hålla på med något jag tyckte var roligt. Nämligen bilar och så? Ja, bilar. Så på dig har faktiskt systemet funkat då? Mm. Det är bara det att vi kunde ha försökt lite tidigare kanske? Ja, precis. Tänkte du på din framtid i Sverige? Vad det skulle bli sen? Någon gång ska man bli äldre. Tänkte du på det? Faktiskt hade jag inte tänkt på det förr. Sen innan jag började här alltså. Mm. Tänker du på det nu? Nu tänker jag på det. För nu vet jag att jag har nått framgång. Alltså, förstår du? Jag har lite kunskaper som jag kan bygga på. Ja. Vad ska du bli? Jag försöker bli bilmekaniker. Jan och Göran är två före detta socialsekreterare som helt enkelt öppnat eget för att kunna glädja sig åt resultat för en gångs skull. Det viktigaste de skapar är förtroende. Det viktigaste samhället saknar kanske fler Jan och Göran. Så här, ett ställe funkar och ni har 5-6 killar under era vingars beskydd. Ska 100 sådana här ställen till? Skulle motsvara oss 500-600 unga. Ja, kanske skulle jag göra med något varierande inriktning. Ja, men då krävs det att ni lyckas så att ni bevisar att det är bra och sen så. Ja, vi har ett hästarbete då. Det är bara suga i. Men ja, tillsammans. Vi lyckas, det är grabbarna som gör det. Är grabbarna som liksom gör det. Va? Menar, vi finns till. Vi kan inte leva livet åt dem. Det måste de fram göra. De måste vilja själva. Ja. Det är ju grundförutsättning att det måste bli. Sen kan vi hjälpa till med mellan 10-20%. Resten blir säkert. Det är ju med spark i rumpan ibland, när man klappar axeln eller en kram. Ja. Eller bråk. Ja, gnälla ibland. Visst, det kanske är en fullt möjlig idé att göra bilmekaniker av före detta biltjuvar. Men frågan är om det spelar så stor roll vad man gör, bara man gör någonting. För vi kan nämligen hitta en helt annan modell, fast det i grunden är samma modell. På Fryshuset i Stockholm finns ett projekt fjärran från bilmekanik. Här blir vi skådespelare i en tvåårig nyöppnad skola. Den pjäs som ska ha premiär om ett halvår är inte heller vilken pjäs som helst, utan Romeo och Julia av William Shakespeare. Och du försöker ta dig ifrån knarken? Ja, jag försöker alltså. Det är ganska svårt, men... Mm. Hur hände det här på teatern? Ja, min... Som jag träffade som... Så hon var med och planerade liksom hela kulturskolan, eller hur? Ja. Så... Jag känner henne så jag började... Jag lärde känna alla andra också sådär. Kommer du bli skådespelare? Jag vet inte. Sångerska kanske. Skränar och skriker mycket här då? Ja, nej, inte längre faktiskt. Jag lugnar ner mig idag faktiskt. Då verkar som Shakespeare biter på dig då. Det ja, hjälper. På sätt och vis. Vill du också bli skådespelare? Ja. Annars skulle jag inte varit där. Kommer du att klara det? Ja, tror det.
Jag vill gå i den skolan för jag tycker den är rätt ball. Alltså. Bra lärare, schyssta, bra klasskamrater och sådana grejer. Så man vet att man kan alltid bli skådespelare. Jag vet aldrig. Vill du bli skådespelare? Ja, jag vet. Det skulle vara häftigt. Alltså. Vad är det som får dig att tveka? Du tror att det är svårt? Ja, det måste det vara mycket svårt. Jo, men det är ju någonting som man lär sig som allt annat. Mm. Du kan lära dig att öppna bilar och ta in bakvägen. Vi är de konsumaffärer på natten skulle du kunna lära dig här också. Mm. Har du tänkt på det? Att det kanske bara är vad man vill som gör vad man kan lära sig? Jo, det är så. De andra som var med i ditt gäng, var är de någonstans, vet du det? Ja, många har flyttat från Stockholm. Jag har blivit flyttat på land och sådär, landet och sådär grejer. Får inte bo kvar i Stockholm. Ja, de har inte flyttat frivilligt ens, utan nej, de har blivit vägtransporterade. Kan man säga att du hade tur då? Ja, jag hade jävligt tur faktiskt. I tid i alla fall. Hur i jösse namn kommer man på idén att spela Shakespeare med de här busfröna? Ja, upprinnelsen var att jag gjorde ett Shakespeare-program som jag var ute med på högstadiet och gymnasiet. Jag hade besökt en 80-tals skola eller någonting. Och då märkte jag ganska snart att de skolor de varnade mig för att åka till därför att ungarna var så stökiga där. Där mötte jag den bästa responsen. De ville verkligen veta hur det låg till i här i livet utan på ett annorlunda sätt än vad de kunde ta upp av skolan. Så att där fungerade föreställningarna bäst. Och det var faktiskt bara en enda gång som jag var tvungen att avbryta föreställningen och det var i Djursholms gymnasium. Där man skulle tro att kulturen skulle ha gått hem bäst. Ja. Där gick det inte att få kommunikation. Va? Då började jag fundera över de här tingen, vad det kom så. Och sen när jag varit ute på stan på kvällar och nätter så har jag upplevt en sån här otroligt stark energi i de här ungdomarna som har haft det trassligt. Och jag, som jag ser det så bottnar det ur en väldigt, väldigt kärlekslöshet på alla plan. Och då fick jag idén att om man kunde ta den här enormt starka energin och få de här ungdomarna att berätta en historia om kärlek och att de kunde få applåder för sin energi istället för skit för den, som de nästan alltid får, så måste det hända någonting bra. Mm. Och när det kommit så långt mina tankar så fanns det bara en pjäs egentligen och det var Romeo och Julia och William Shakespeare. Det finns oerhört optimistiska eldsjälar. De räddar en del barn. Det är alldeles sant. Men det är lika sant att de naturligtvis är alldeles för få. Vad staten gör är mer oklart. Justitieministern har nyligen tillsatt en ny ungdomsbrottsutredning som fått det unika direktivet att arbeta extra långsamt. Och konflikten mellan polisen, socialarbetarna och eldsjälarnas syn å ena sidan och allmänhetens syn å andra sidan kan uttryckas mycket enkelt. Men vanligt folk tycker idag, i alla fall har jag fått den uppfattningen, lås in dem. Varför låser man inte in dem? Och varför vill du som är yrkesman inte låsa in dem? Nej, därför att det handlar om 13, 14, 15, 16-åringar, 17-åringar som går att få på rätt köl. Jag har ju sett det med egna ögon massvis med killar här som hållit på strula länge och ställt till det för sig. Men det går, va? Men om vi låser in dem i fängelse, då är de förlorade. Ja, det går inte. Svante, du som är socialarbetare och sliter med de här barnen eller ungarna som ni säger. Mitt samlade intryck efter att ha jobbat ett tag med det här är att det finns inga hemligheter vad vi ska göra. Vi vet vilka recept det är.
Ja, just i stort sett. Det beror ju inte bara på det finns inte bara en orsak till att de här ungdomarna gör som de gör. Utan det är många, många orsaker. Men visst vet man på ett ungefär hur det ska vara. De kräver vuxenkontakt. De kräver gränser av vuxna helt enkelt. Och det får de inte. Och de ungdomar har ju alla tider prövat var taket går någonstans. Mm. Och när man inte slår i det då kan man fortsätta långt som helst. Ja, du representerar så att säga samhällets näve i bordet som de ju inte är så där kolossalt imponerade av. Nej, det är riktigt. Men problemet är då att hårdhet kan vi inte heller använda. Alla poliser säger ju, och de behöver inte vara några liberala poliser i övrigt, eller några bleksiktiga typer och sånt där. Poliserna säger ändå att fängelse går inte för att det förstör barnen, det skapar bara fler kriminella av dem. Mm. Men vi måste ju tillskjuta resurser då. Det finns ju olika modeller och metoder. Nu har man ju sett här både på Gojan som fungerar bra och även här på Fryshuset och med teaterverksamhet. Det finns ju exempel på många andra Hasselarörelsen och sånt som har väldigt bra... Ja, det är de där eldsjälarna som vi då behöver. Ja, det är. Som är för få. Ja, tydliga vuxna. Mm. Anders Karlberg, du som är en sån. Blir du optimistisk? Nej, någonstans känner jag så här. Du vet, vi startade med lite färser på stan den 12 januari. Vi är 80 stycken med 20 morsor som dyker upp också, fast vi inte bett om dem, men de dyker upp. Och tillsammans nu med det här högstadiet, kulturskolan, ett ungdomshem, så tror jag vi har tagit hand om mellan 30-40 av de här 100. Du snurrar påstå. Det är 70 kvar. Det kommer 50 nya varje år. Nog skulle vi kunna hitta på grejer här, olika projekt för att suga upp de här. De flesta av de här ungdomarna har svåra familjeförhållanden. Ibland bor de faktiskt ensamma. Ingen familj alls. De har inga farsor. Nej, inte morsa heller ibland. Bor ensamma i en lägenhet i Rinkeby. Föräldrarna kanske åker hem till Chile. Finns sådana fall. Det kan vara så att pappan är knarklämmare. Mamman är psykotisk. Förekommer också. Men det finns också familjer. Va? Men det är oerhört trasigt och det är ganska jobbigt. Va? Men jag tycker vi är ganska tunna i vuxenvärlden som inte kan lösa det här på ett vettigt sätt. Att vi är för få. Alltså jag blir oerhört optimistisk när jag var nere på Fryshuset och såg det här Shakespeare-projektet. Det hade man inte kunnat drömma om. Men jag såg att här finns någonting. Ja, precis. Jag vet att det handlar om att det finns massor av människor. Vi har 450 000 ideellt arbetande idrottsledare i Sverige som lägger ner hela sin själ där. Tänk om vi hade 100 000 som lägger ner själ på det här området. Mm. Folkrörelserna i slutet på 1800-talet, de börjar ju faktiskt med utgångspunkt från massa sociala frågeställningar. Arbetarrörelsen, nykterhetsrörelsen, scouterna börjar som en rörelse för att ta hand om ungdomarna i Island. Vad vi har nu, det är några pionjärer som jag har varit och hittat där på Gojan och Fryshuset som det skulle behöva bli folkrörelse. Det tror jag. Och jag tror att det början är på gång. Va? Persson, om man du som är en sån halvpolitiker då och jobbar på justitiedepartementet. Ja, det här problemet som polisen Martin pekar på i slutet. Allmänheten säger lås in dem bara. Jag antar att det är ditt intryck också. Jo, men det är riktigt att det finns ett glapp. Va? Att man låter, med hänvisning till att de är så unga, så får de hålla på ett sätt som de inte skulle få hålla på om de vore vuxna. Och sedan när de då har passerat en gräns som kommer för dem väldigt plötsligt utan om de riktigt har fattat var den gränsen bestod. Då klämmer det till ordentligt. Ja, då ramlar taket ner. Precis, alltså. Ungefär så. Och det gäller att hitta ett mellanläge där. Va? Att säga ifrån tidigt och sen få till stånd någon, för de här allra värsta värstingarna, då, någon form av fungerande tvång inom vården. Va? Så att man bara kan få hejd på dem. Och lämna in dem i något sånt här fungerande. Det där är det där glappet som... Du håller med om det? Ja, absolut. Man skulle liksom få in dem på Gojan med tvång, så att säga. Eller på Fryshuset eller något. Ja, jag tror inte att det behövs i alla lägen. För vissa personer behövs det självklart tvång. Ganska ordentligt tvång också. Men de har förmodligen alltid funnits. Mm. Men de flesta säger ju, precis som Leif säger här, att när jag är 15 eller när jag är 18, man har någon slags mål, det såg vi på filmen här också, att då lägger jag av. Men så hinner det, så att säga, samhället slå till då med allt vad de har på en gång där. Och då kommer det som en kalldusch då helt plötsligt. Och det är det jag tror de menar med att
man ska säga att det ska få en konsekvens redan första gången man gör någonting. Ja. Och inte tolfte eller femtonde gången man gör någonting. Okay, för då blir man bara förvånad. Om ni löser det här problemet ska ni se efter vad kocken har. Tjena. Mm-hmm. Det här är sånt som man alltid skulle vilja göra själv. Ja, det är väl så svårt det här. Det är svamp och potatis och sådär. Det är svamp, purjolök och potatiska, ja. Som vi har lagt ihop det och så kryddat med lite salt och peppar. Vad är det för fett som det kokar i? Det här är lite olivolja och lite smör. Jättebra, men hur gör man när man vänder på det då? Ja, det har vi inte funderat på, riktigt på nu här. Vi har inte prövat, men antagligen någonting sånt här ska jag tro. För att känna sig släpper. Hoppsan! Ja, just det. Jo, jag tittade i vinkällan vad vi hade och som möjligen skulle kunna vara. Vi har några spanska. Det här är en Rioja Grande Reserva, en av de få som man kan få tag på som folk köper upp. Mm. Den här rajmatten har ni antagligen på er egen krog också. Oh, ja. Den är på Cabernet Sauvignon med lådruva, så det är en tävla med Bordeauxviner. Sen har vi en sorts enklare Beaujolais Bourgogne-variant, fast mera bordsvinstyp. Sauce de Boeuf. Och sen den här, som också finns på alla krogar. Mm. Det, jag tycker det är självklart. Va? Ja, ja. Och det som finns jag har ju bott i Spanien, så det är klart man ska ha en Rioja. Bra, den behöver nog luftas lite, men det kan jag sköta. Jag kan öppna det tackar jag för det, ja. Men då fortsätter vi här då. Jo, vad ska ni göra med ankorna? Jo, nu ska vi lägga i dem här, förstår du. Nu ska vi se till att vi har bra värme på det här. Och så ska ankorna komma i här nu. Kom här. Bäst jag håller åt det. Vad kan du inte göra det, Christer? Det ser lite darrigt ut. Ja, just det. Efter potatis. Jag tar en liten smörklick här. För säkerhets skull. De här kryddorna, det var något ni svept ihop själva nu? Lite enbär, den där lilla krukvaran där. Enbär, lagerbärsblad, lite rosmarin. Och så har vi lite grann fyra kryddor i oss. Du har inte glömt att salta du? Absolut. Någon hemlighet som kryddor, ja. Nymalda kryddor ska ju vara nymalda. Nu kör vi det här. Då tar vi brösterna neråt här. Så börjar med. Då ska vi bryna dem här för de blir vackert goda. De våldsamma skrattsalvorna ni nu har betyder på att ljugarbänken har kommit tillbaka. Jaha, ja, då får du kanske snabbare. Vi har räknat ska jag få titta på lögnerna. Du är bra på det, för det snabbare går då. Mm. Får du i den? Det är bra, nej, jag får inte i det. Utan det här blir väl lagom och ska vi se här. Jag tror det här behöver bli färdigt. Hur du? Men sen kommer i alla fall polisen fram till de här grabbarna och säger så här. Och då står man lite tredare och sånt. Grabbar, tänk om alla ungdomar var som ni. Ja, det där tyckte jag är roligt. Det där smilet som de liksom kom med, den där repliken som de tog det. Men den kraften som de exploderade i, så fanns ju ingen annan jävel som kunde ge en sån situation. Två tatuerade busar ställdes upp där. Alla tänkte, nu jävla blir det riktiga krävande. Jag kan åka tillbaka och dyka kanske. Jag kan bara dyka alena det där, ja. Ja, det ska vara det. Ja, lite svårt för att dyka. Ja, jag har väl inte några såna där dramatiska historier med poänger och liknande saker. Men jag har en liten stämningsbild som jag skulle vilja förmedla. Vi var nere i Östafrika, i Kenya. Och jagade, detta var 1952 under Mau-Mau-upproret. Men det hör inte hit alls. Och vi kom till en farm, var inbjudna dit att jaga. Det var en boskapsfarm som låg i botten på Rift Valley, den där stora sprickan som går ända upp ifrån Genesarets sjö via Röda havet och Etiopien och ner via Lake Turkana och vad heter de? Lake Rudolf heter den, och sen vidare ner mot Tanzania. Tanzania. Och vi blev som sagt inbjudna att jaga där. Det var en boskapsfarm och det var väldigt fina betesmarker. Men ägaren var förgrymmad på de stora antiloper som gick där och betade och tog bort betet för hans kreatur. Så han var mycket glad att vi skulle komma dit och jaga. Och framförallt så han försökte få jaga kudu, en stor antilop. De riktiga tjurarna kan väga som en herrgårdstjur ungefär. I alla fall över 500 kilo, uppåt ett ton rent av de stora.
Och vi hade kikare med oss och kom upp på en bergshöjd och såg en kuderjord på lagom avstånd. Vi smög närmare i skyddet av en liten kulle som vi såg kunde vara användbart för att komma in på dem. Och sen kom vi upp på kullens sluttning neråt och kom inom håll och sköt två stora kudertjurar. Det är stora vackra antiloper och man skulle egentligen inte skjuta dem, men eftersom det var betraktat av ägaren som ett skadedjur mer eller mindre, så hade vi inte dåligt samvete för detta. Marken var ganska flat där vi fick dem att falla, eller de föll direkt bägge två. Det var bra skott. Och vi började flå och stycka den ena. Och det gick ju rätt så fort. Vi hade flera svarta medhjälpare med oss som var rutinerade på det jobbet. Så att vi fick den ena helt flådd och uppstyckad och upplastad i den lilla pickuppen vi hade. En liten lastbil med ett flak som var så här högt ungefär. Som var tätt. Det är viktigt att komma ihåg. Och lastade upp köttet i detta flak. Men innan vi hade lastat färdigt så kom det ett sånt där tropiskt åskväder. Riktig tropisk storm, vilket är ganska besvärligt att råka ut för centrala delar på. För det bara öste ner regn. Så man hade öppnat kranar, flera stycken kranar över huvudet. Vi blev genomvåta omedelbart och vi fick nätt och jämnt upp köttet på den här pickuppen. Och sen kom plötsligt skymningen, solnedgången. Och det tog ju inte mer än 10 minuter så var det kolmörkt runt omkring oss. Då var vi klara med första djuret. Och vi beslöt oss för att åka hem och lämna det andra djuret till morgondagen. Vi hoppade upp på den här pickuppen, det var många personer, det satt packat i förarhytten. Jag fick sitta på lastbil på pickuppens kant tillsammans med ett antal svarta vänner som var med. Och jag kommer ihåg att det var varmt omkring fotlederna, för vi fick sticka ner fötterna mellan det nyslaktade köttet. Och regnet kom så snabbt så att på nolltid så blev flaket fyllt med vatten och köttet låg och flöt där, mer eller mindre. Ja, flöt gjorde inte, det sjunker ju kött. Och sen var det frågan om att ta sig hem. På nolltid hade det också blivit så att hela trakten var översvämmad. Det var en halv meter djupt vatten överallt. Och för min del så hade jag ingen aning om åt vilket håll vi skulle åka. Och man såg ingen väg. Det hade funnits en väg eller ett par hjulspår dit till trakten när vi hade börjat jaga. Så man skulle kunna följa dem, men jag såg ingenting av detta och kolmörkt var det alltså. Jag satt där med fotlederna i det varma köttet och det regnade så mycket så att jag kom ihåg att om jag strax sträckte fram underläppen så här, ungefär som en snusare gör, så rann det så mycket vatten över mitt ansikte så jag kunde svälja klunkar utav vattnet. Tillgodogöras med regnvatten på det sättet. Jag trodde aldrig vi skulle komma hem. Vi upptäckte, jag fick syn på så småningom, ett litet, litet ljus borta vid synranden. Och det var vår lilla hemby där dit vi skulle komma. Så vi kom hem ordentligt. Sen åkte vi tillbaks tidigt nästa morgon. Vi åkte i gryningen och kom fram kanske en timme senare. Och skulle ta hand om den andra kuden som låg där, ostyckad och oflådd. Det var meningslöst därför att istället för en kudu så var det ett berg av gamar som hade praktiskt taget ett jobb hela kuden. Så vi fick bara hem en kudu av två skjutningar. Det var väl en trevlig stämningsbild att skjuta. Ja, de hade inte ätit upp hornen i alla fall. Vad sa du? De hade inte ätit upp hornen. Nej, de var ju kvar så de har vi sitter som trofé någons jakttrofésamling, jag vet inte vem som. Men det märks ju nu här när vi jagar här i Mellansverige att räven i stort sett är borta, va? För att räntor och sånt där ligger kvar mycket längre än vad det gjorde tidigare. Det behöver inte riskera i Östafrika, där försvinner allt på en timme. Bort över natten. Ja, de jagar, de går inte dit för, ja, hyenor och sånt hade kanske varit där på natten, men gamarna tar resten så snart det blir ljus. Det går mycket fort. Ja, det ser bra ut. Ja. Ja, visst. Perfekt. Ska bara skära upp det här lite grann. Så. Så, va? Så konfin är klar. Och konfin är färdig. Mm. Så där, va?
Ja, kanske vi ska ta och ropa ner dem då. Jag lägger upp på tasen här så jag får ordning på det också. Mm. Då kan ni komma ner. Maten är klar. Varsågoda. Bra. Så. När vi skär upp. Det går inte. Ja, det är nu det blir. Ja, det är konstigt som fan. Då gör jag lite sån här. Va? Längtan är väckt, du sot i dina bröst.